Malmökonstnären Peter Sternäng ställer ut på Galleri Mats Bergman i Karlstad till den 8 maj. Bilderna i den aktuella utställningen består av oljemålningar på panå som är utskurna så att det nästan ser ut som om de vore målade direkt på väggen. Det är främst vardagliga stillebenmotiv av saker som sorterats efter en separation. 6 år sedan sist på Galleri Mats Bergman. Hur känns det att komma tillbaks? Det känns väldigt trevligt. Jag tycker om Karlstad. Jag har gamla fina minnen här från mina morföräldrar bodde här. Och jag tillbringade flera somrar här i tonåren i synnerhet och jobbade på vägbygget på E18. Och sen har jag ställt ut flera gånger här hos Mats Bergman. Så det är en vacker stad med Klarälven och allt och Vänern är ju underbart. Och överhuvudtaget bila upp här genom Sverige är fantastiskt. Jag reser ju mycket och målar mycket i Grekland annars, men att resa i Sverige kanske är en av de saker som man har tvingats göra mer senaste året här på grund av coronan. Man ser sin närhet med nya ögon. Men du trivs bäst nere i Grekland så att säga? Ja, jag trivs i Grekland och jag trivs på många ställen. Det beror på vädret, håller jag på att säga. Men som jag nämner i en text jag har skrivit här, att jag brukar säga att jag lever och arbetar numera i Grekland och besöker Sverige endast 10-11 månader om året. Är det bra väder så kan jag vara vad som helst. Jag tycker om att vara utomhus och måla. Så till exempel förra våren när jag inte kunde åka till Grekland så till och med 4 månader med att leva som i Grekland ungefär. Jag cyklade iväg varje morgon med ateljén på ryggen och målade 88 målningar från Malmö ner till Skanör längs havet. Som jag nu ska visa i Malmö till sommaren. Och nu under vintern har jag målat Malmö i vinterskrud. Vilket är ganska ovanligt. Liksom havet var fruset och sådär vidare. Så det var fantastiska vyer. Det måste inte vara Grekland. Men det finns mycket annat i Grekland jag tycker om också. Musiken till exempel. Ja. Och den här utställningen består av stilleben. Mycket stilleben, ja. Och det är olja alltihopa. Och nästan alla är utsågade på panå. Och stilleben är ju en gammal traditionell genre som man kanske förknippar med ett dukat bord, lustfyllda saker, en flaska vin, ett bröd och så vidare. Men byter man ut rekvisiten så skickar man ju helt andra associationer. Och i det här fallet så handlade det bland annat om en separation som jag gick igenom för ett par år sedan. Och sen så har det slagit mig också coronan i det här sammanhanget. Att man så att säga lever isolerat eller lever inåtvänt. Va? Man ser saker i sin närhet mer än man kanske gjorde innan när man reste ut i världen istället. Nu plötsligt så ser man sina slipsar som hänger där och med alla mönsterna. Man ser sina egna skjortor. Och man reser liksom i sitt eget land, i sin egen stad, i sin eget hem. Och man associerar ju gärna till andra konstnärer. Man kommer att tänka på andra. Monet till exempel som planterade sin trädgård som han ville måla den. Röda blommor där, blå blommor där. Bonnard som målar sitt hem, sitt badrum, sitt kök och allting. Van Gogh med sina stolar. Han porträtterade sina vänner genom att måla deras stolar. Och sådär. Så att rekvisitan finns ju runt omkring en och jag har alltid målat stilleben. Det är nästan som en övningsuppgift, som att måla modell. Att ställa upp ett stilleben och arbeta med det. Det gjorde man ju på konstskolor och sådär. Ja. Så under coronan har du känt en större lust att måla eller jag har faktiskt mer inspiration? Jag har många kollegor som har blivit paralyserade tycker jag. Va? Men därför att drivkraften har inte varit att måla, drivkraften har varit att ställa ut och bli berömd och tjäna pengar eller vad det nu är. Va? Om drivkraften är att måla så spelar det faktiskt inte corona så stor roll eftersom jag är van vid att arbeta ensam. Vad det däremot har lett till är att jag har till exempel då, jag har färdats omkring, jag har ju aldrig målat Malmölandskap innan.
Jag har aldrig färdats längs kusten från Malmö till Skanör. Man åker alltid motorvägen rakt ner till badplatserna vid Falsterbo. Nu cyklade jag ner och stannade vid varenda vassrugg och målade hela vägen. 88 målningar. Och nu i vintras då, när vädret tillät, så har jag varit ute och målat alltså vinterlandskap. Akvarell. Alltid akvarell när jag är ute. Så inget ont som inte har gått med sig. Men jag tror det är viktigt att man är van vid att arbeta ensam. Det är mer det där minglet man saknar kanske, att träffa kollegor på vernissage och stå och hänga vid en bardisk eller vad man så där. Men själva arbetet är ju nästan som vanligt. Apropå vernissager och så, vad säger folk till dig när de ser dina tavlor? Ja, det är hela skalan. Usch då! Nej, men alltså för mig är det så att man jobbar mycket själv och man står och funderar. Jag antecknar alltid, jag skriver alltid vad jag håller på med. Jag har inga litterära ambitioner och sådär vidare. Och sen efter dagens slut så kanske jag sitter ner och tar ett glas vin och sitter och sammanfattar det. Och när jag gör en utställning så sätter jag ofta ihop någon text som har med det att göra som jag visar. Som man kan läsa om man vill, va? Man måste inte. Så jag menar, många saker här är ju bara föremål, det är några glasögon där. Men om man säger att det har med en separation att göra, va? Så plötsligt blir det en annan innebörd i det hela. Va? Det är saker som man, när man plockar ner ett helt hem som har tagit evighet att bygga upp och det ligger höga överallt med sånt som ska till soptippen och sånt som barnen ska ha, sånt som hon ska ha, sånt som ska till myrorna. Plötsligt ser man det med nya ögon. Va? Och sen när man kommer till ett nytt hem och packar upp allting så ser man det igen. Va? Ny ateljé skaffade jag också, som jag också målade i långa sviter och sådär, va? I olika ljus och så. Men allting tycker jag, det är en målning, framförallt är det en målning. Va? Sen kan man lägga in någonting i det. Det kan vara, vi kan ta den där auberginen där uppe till exempel. Va? Det är en väldigt vacker målning tycker jag. Aubergin, det är roligt att måla. Jag brukar använda det uttrycket, det pockar på att måla så. En grå fyrkantig tråkig sak, ingenting som jag ser kanske, men auberginen där som det blänker så fint på. Men dessutom, helt enkelt den där, den heter Freedom of Speech. Facebook fick helt plötsligt för sig att de skulle förbjuda att man använder den som symbol. Plus persikan. Därför att det var sexuella symboler. Därför rusade jag genast hem och målade en stor aubergin och kallade den för Freedom of Speech. Ja. Och alla, det här mycket apelsin och sådär, det har faktiskt ett ursprung från, jag cyklar mycket, framförallt då i Grekland, ut och målar landskap och sånt där. Och då har man med sig matsäck också. Och en bra grej är apelsinen, för du kan kasta skalen i naturen och så. Men också när man sitter och skalar den och ser de här formationerna. Så jag började under liksom lunchrasterna så att säga, så att jag målade apelsinskal. Och sen har jag fortsatt med det hemma. Så det är... Ja. Men du har målat hela livet? Ja, det har jag gjort. Jag gick 10 år på konstskolor och jag menar, jag har ju minnen från barndomen när man reste när jag var i Värmland och så. Att man var ute och tecknade och målade akvarell eller vattenfärg, vad det heter på den tiden. Och sen gymnasiet så kommer jag ihåg att det gick någon sån här linje, samhällsvetenskaplig estetisk variant. Vilket innebar när de andra läste lite latin eller vad det var, satt jag längst uppe i teckningssalen och gjorde mina första etsningar redan som tonåring, ja, faktiskt. Sankt Petri lärverk i Malmö som jag nu har målat av igen i vinterskrud. Mm. Ja. Och nu har vi alltså vernissage här imorgon fredag. Vad ser du fram emot mest? Ja, även om det kanske kommer folk stötvis nu då under coronan här. För det första är det väldigt trevligt att hänga i en sån här vacker lokal. Alla de här utsågade panorna är ju, de står ju och ligger och huller om buller i ateljén. Att få upp dem på vita, rena, fina väggar, då lyfter de. Och många av dem måste man ha på vita väggar, för vissa delar är liksom förutsätter. Man kan inte hänga det på en randig vägg, va? Det är kanske svårt att förklara så här, men jag ser det alltid trevligt att träffa publik. Jag menar,
En gång i tiden var man nervös som ung konstnär och sådär. Det kunde komma in och säga, så kan man för fan inte göra. Och det är ingen som kan göra det va, nu. Därför att jag vet, det jag gör, det står jag för. Jag har inga hemligheter och sådär va. Så att det känns alltid lugnt och jag ser fram emot det. Det är alltid trevligt. Därför att de flesta människor tycker det är roligt att prata om det va? Och träffa den som har målat och sådär. Så att det är alltid en positiv upplevelse. Förutom att jag just nu har ischiasbesvär. Det är mitt, ja, förutom corona. Ja.